Hur många människor bor i Stockholm? En dryg miljon. Ja, Göteborg, vitsarnas stad alltså. Men det finns något annat som göteborgarna också är bra på. Konsten att köta. Här har vi. Kära heter jag, helt vanlig människa. Ja, var det något mer du vill säga? Nej, jag funderar lite på... Du känner dig tom eller? Nej, det hade jag också gjort. Alltså, hur känns det här jobbet? Alltså, det här jobbet det känns sådär. Jag tycker det känns jättebra. Du är från Stockholm annars eller? Nej, inte riktigt, men nästan. Har du hus på landet och så menar jag? Nej. Du ska till Turkiet sommar? Nej, men alltså, jag undrar bara hur vart du bor. Är det första gången du är här eller? Du känns nervös nämligen. Jaha, nej, jag är inte. Alltså, det är kanske första gången du stöter på någon som mig. Ja, men då förstår jag. Ja, här verkar det så att man får ligga i om man ska få en syl i vädret. 117, 76. Varje dag, alla dagar i veckan. 7 till 5, 9 till 8. Dolly Parton. Mr. Big Pen, ska vi köra? Ja. Det är nämligen dags nu. Höga stolarna, ja, det känner mig diskriminerad. Jag tänkte bara, om du bara kortfattat kan bara beskriva din taktik nu inför juryn. Alltså taktik är som jag brukar göra, alltså det är inga konstigheter. Alltså, jag bara maler på och kör på det första jag gör. Alltså, det är deras fel om de inte hittar min talang, för talangen finns där. Den är självklart, den är övertydlig. Men det är inte ofta man ser det som finns framför näsan på en. Har jag rätt eller har jag fel? Folket! Skönt att vara ingen här. Ja. Vet du vad, vi gör så här. Nej, men du vet vad jag försöker säga, eller? Lycka till. Du vet vad jag försöker säga, eller? Allt bra, eller? Jag hälsar som jag brukar göra. Shribba dandara straight from the gutter. No, you gotta holler when you see the freaking dola. Jag bara kör. För ni verkar så... nyfikna på vad jag har att erbjuda. Happy Valentine's to each and everyone. Hope you kiss and hug and having fun. Walk up to a girl and say hello. What if she says no, don't trip, just go. How should I break it down for y'all? Boom, shaka day, I want my baby to call. Så det är en version. Så, nu kan ni. Jag trodde just att någon hade droppat något piller i min öl för en kvart sedan. Det där var bara syrat. Det var bara syrat. Ja, ja, men det är oslipad diamant kallas det då också. Ja, det gör det inte. Det finns ju absolut olika definitioner på det. Men ni kan ge mig en biljett så länge, alltså, det är inte så många som har fått. Var är du går på? Nej, men alltså, jag kör min grej, det är det handlar om. Ja, men det har inget med musik att göra överhuvudtaget. Kärri, där är dörren. Ha det bra, livet leker. Livet leker. Livet leker. Ta hand om mig. Okej, hej då. Han fick sista ordet, fattar inte. Han vann sista ordet. Han vann över alla fall. Ja, vi får väl anta att Kärri pratar sig vidare genom livet.